är Hjalmar. Han är en kraftlättningsman. Hjalmar var lillig och ikke stark. Men han var dedicated och gav ikke upp. Det är Andri. Han är en basketbollspelare. Han var ikke en god basketbollspelare. Men han älskade basketboll. Det är Drin. Han är fotbollsspelare. Han var slett ikke god till fotboll. Men han skulle väl gå till fotboll, för det var hans lidenskap. Drin bad till alla. Det hjälpte han mycket. Så dricker det Icelandic Glacier Water. Nu är han större, starkare, kraftigare och flotare. Nu løber han hurtigere, hopper højere og har mere koncentration. Nu har Drin bättre teknik, mer underhållen och mer självtillit. Nämä oli kuin fight